Det har blivit dags att ta itu med fönstren. Och jag ska redan nu märka ut var den där skarven finns på den buktande gipsskivan. Den här är ju själva den där bulan. Och jag har en magnet som jag... Där har vi skruv. Och där nästa. Då har vi skarven där. Det som kommer att hända nu är att jag ska ta bort de undre fodren. Och mäta, såga till nya fönsterbänkslistor. När de listorna är tillsågade så ska jag tvätta och lite försiktigt slipa upp den vita färgen på fönstren och sen så ska de mellanstrykas. Detta kan ju faktiskt bli rätt spännande eftersom jag kommer inte ihåg hur det ser ut bakom. Så då är den loss. Då är det nästa kvar. Ska vi se bredden. 104,5. 105 kan jag ta. Så får jag ett par millimeter på var sida. I marginal. Och det är den här som jag ska såga till. Börjar vi med 105. Då jag fortfarande inte har köpt någon kap- och gersåg, men som jag ska köpa, så får jag göra det för hand och då måste jag ta det väldigt försiktigt nu. Det här är liksom finsnickeri så att det här måste göras med omsorg. Det får inte bli något fel. Då blir jag tokig. Det var tufft. Det var jäkla hårt. Det är fyr. Det är ju riktigt. Det är ju kärnfyr det. Och det luktar terpentin om det. Då ska vi gå in och se hur den här passar. Åh, nej, jag ser att jag skulle ha tagit lite till på fodren. Jag får helt enkelt ta slipa till sidofodren i underkant. Det måste upp ett par millimeter till. Annars fall blir det bra. Monteringen av fönsterbänkslistorna fick ett lite abrupt slut faktiskt. För jag saknar skruvar som jag behöver. Jag behöver väldigt smala skruvar som är 8 cm långa. Och det har jag inte. Och jag vågar inte hålla på och dribbla med spik. Nej, jag vågar inte det. Jag väntar lite med att sätta fast dem och går över till att mellanstryka fönstren istället. Nu är tvättningen klar och jag tvättade fönstren med såpa. Nu ska jag efterskölja med rent vatten. Och sen ska det få torka och det gör det kvickt i den här värmen. För att jag ska kunna stänga fönsterbågarna när jag målat dem så tar jag bort tätlisten som finns på karmen. Och jag tar bort den tätlist som är på undersida, översida och mot mittpost. Bågens rygg ligger ju an mot karmens sidostycke. Så den listen behöver jag inte ta bort. För den kommer inte att få färg på sig. Då kör vi igång målningen nu. Och jag börjar med ytterbågarnas insida.
Sen fortsätter jag med innerbågens insida. Två bågar klara. Jag håller lite med att måla hasparna. Det är det sista jag gör. Och sen kommer jag inte att röra dem här då förrän tidigast imorgon. Då är första fönstret klart och färgen är noga fördriven. Innan jag tar det sista fönstret så känner jag att jag behöver av en paus. En vätskepaus. Och där var andra fönstret klart. Nu håller jag för idag. För tusan. Jag testar att slutstryka dörrfodren när jag ändå håller på. Det gick så snabbt att måla fönstren. Så vi ska se om min teori håller. Att det räcker med en strykning till. Kvittensen på om detta fungerar, det vill säga att jag klarar mig undan med två strykningar, det får jag när färgen är torr. För då vill jag nämligen inte se några matta sugfläckar. Det ska fortfarande vara blankt, eller halvblankt som den här färgen är. Eftersom jag uppenbarligen är inne i ett djävulskt flow så fortsätter jag faktiskt att slutmåla de 8 perspontpanelbrädorna som jag strök i Joms. Nej, kan jag säga. Det fungerar inte med två strykningar. Jag får matta ytor. Och det betyder att jag får föra på ett färglager till. Och all slutmålning, det kommer jag göra när delarna sitter på plats inne i rummet. Och på så sätt så minskar jag svinnet av färg. Och jag ser även de här matta fläckarna på pärlspontpanelen. Sådär. Men det gör ingenting. Jag var ju inställd ändå att det skulle målas ordentligt. Nu kommer jag att ta tag i de här, ställa undan dem och göra om samma övning med resten av pärlspontpanelen. Ingenting jag kommer att visa. Det ska bara göras nu. Och där är bröstlisterna mellanstrukna. Jag har nu införskaffat lite material och jag tänker använda trallskruv till fönsterbänkslisterna. Tillräckligt smalt och långt. Så vi testar att få dem på plats. Fönsterbänkslistorna på plats. Jag kommer att spackla igen skruvhålen och jag kommer också att spackla igen skarven som syns på översidan. Jag ska säga så här, det är lite vanskligt att spackla över skruvskallar. Därför om virket inte är riktigt torrt så kommer det att fortsätta torka nu när det har kommit inomhus. Och det kommer alltså krympa aningens. Och det innebär att eftersom spacklet inte kommer att krympa i takt med träet så är risken att spacklet då överför den här skruvskallen kommer att stå ut som en liten plugg. Men vi håller tummarna. Jag kommer att använda fingradigt snickerispackel. Ska du ta över skruvskallen också. Det kan vara lite knepigt. Det bildas liksom en luftficka så man får lirka in spacklet. Så där. Kommer få göra om det också när det har torkat. Nu får det torka till imorgon och då ska jag slipa det och spackla det en gång till.